Driver han hela vägen och så lyfter han ut den. Här kommer Shepard full för... Oj, oj, oj! Driftramme gör en trepoängare. Shepard full fart. Här gör han allt där. Två returer per match. Här fintas det, hittas det lucka också. Här lite Fors. Och här med mycket tid Shepard till Gaddefors. Två poäng. Så Hansson. Bra med bollen men ingen foul. Och så Shepard. Han är stark här. Backar bakåt och skjuter ett två. Shepard, ja. Han där innan. Och göra de där poängen. Den. Kommer i korg. Istället är det ju då vackert. Titta nu på resultattavlan. 79. Månsson är där och blockar. Det är ju otroligt bra. Nu är det bara 3 sekunder kvar på skottklockan och Shepard går mot korgen. Pearson, Logan. Och så sätter Uppsala igång här ut till Alan Sekovic. Friberg. Och här kan Shepard. Sanne med nummer 7 alltså. Utdelning den gången. Shepard poängmaskinen. Och passningsspel. Tobias Sjöberg inte riktigt med på noterna där heller. Och då öppnar det upp sig här och det är Hinton. En Mikael Axelsson Kaltak. Spelare. Shepard spelar en mot en, tveksamt avslut, men han... Och revanscherar sig lite grann för de där upprepade missarna. Edvin Larsson, men han sätter inte den. Gaddefors är med. De nya amerikanerna. Bistra blickar. Mot omvaren Siljanen Shepard fortsätter att driva och där är han väldigt stark. Ja. Här på väg alltså Moses. Gaddefors hade bråttom. Trepoängsledning för gästerna. Och... 32-30. Shepard. Ja. Härlig spänning med 2 minuter kvar. Den första perioden. Här kommer Shepard. Bra pass. Frånvaro. Men han var ju i Borås 2011-2015. Gjorde 5 säsonger i Borås. Mjö. Ska försöka reda ut det här. Lite taggat Uppsala och Shepard. Shepard där. En av dem. Shepard. Larsson, den passningen är fin. Den passningen! Och vi är först på den bollen i returtagningen, men det blir ändå Uppsala som kan. Och från Hinton. Hinton blockar på light. Shepard. Ja, det är en härlig! Putsa till siffrorna lite grann. Eller match. Har snittat 10 returer. Så att han etta i returen. Amerikanen som ju är alltjämt skadad. Ett par veckor så hoppas man att han ska vara... Svar 21-13. Viktigt för Uppsala att få med sig så mycket som möjligt här. Shepard. Hinton. Shepard. För 2 poäng. Den också egen retur. Åh, så fint! Och där! Och så Sekovic. Ja,
en fin move också. Fouling går på Novovic. 6 poängs ledning för Uppsala. Här har vi Shepard. Shepard provar en. Och det är 10 poäng som skiljer laget åt. Det kan kunna bli stora siffror här ikväll. Inte helt oväntat. Shepard träffar korgen. Ja, han träffar kanten. Så kommer. Shepard. Jordan Shepard. Lyckas inte till Novovic. Istället är det Shepard som gör sådär. Och så testar man en ny trea. Ja, snyggt. Aubrey Jordan Shepard. Att göra poäng, men så blev det inte. Lämnar över till Nordström som i sin tur lämnar över till Shepard till Friberg. Friberg. I samarbete igen, Shepard med bollen bakom ryggen och så går han för en hörn. Snittat nästan 17 poäng. För Köping här. Ja, det är ett Umeå som verkligen aldrig ger upp. Shepard. Kotic kommer och hjälper till. I väg den bollen och Shepard bryter och så kan man komma ett fint anfallsläge. Niklas Larsson. Shepard tar den där långa. Gaddefors snuddade bara bollen. Och det där är mycket lätt. Shepard prövar en trea. Viktigt. Gärdesten inne för första gången, andra halvlek prövar en lång trea. Planke. Friberg. Shepard och Gärdesten tar position. Här är Gärdesten, han passar också till Shepard. 4 sekunder kvar. Och det kommer 2 poäng. Lagkaptenen i Uppsala. Shepard. Där är lucka, hittar ett läge. Och skyfflar i 2 nya poäng för Umeå. Och så Shepard som går hela vägen. Och ner. Hitta. Lämnar över och så får han tillbaka den och så Som ni ser har lagfall med 4 minuter kvar. Han gjorde han senast Bode. Han gjorde alltså 19 poäng. Tog 4. Shepard poängbäst i matchen, 14 poäng. Bode Hume är poängbäst i Boråslaget. Persson, 14. Fem treor. Shepard. Vi köper den med Drammen. Bra spelat till Gaddefors och då stoppar Rapp. Det är perioden som det fallerade liksom för Uppsala. Oh, den man. Shepard. Då kommer han då. Dennis mot Shepard. Halling markerar. Men en trea och den. Vad kan Johansson göra? Han lyckas inte. Precis som Borås har man jättebekymmer. Här kommer Shepard. Och har bollen. Friberg. Förlåt, Larsson fintade bort. 10 sekunder. 8 sekunder kvar. Defense skanderar publiken här i Umeå Energi Arena. Och det där är mycket vart. Hjälp av Shepard. Shepard mot korgen. Lämnar till Mattis. Och så tar han en lång trea. Det stiger för Uppsala, men Gärdesten kommer med en monsterblock här. Ja, det var vackert. Även då den första som har kommit upp. 4 fouls i matchen. Och leder 5 poäng. När Shepard går mot korgen. Ja, han är rätt tuff i sin speltid faktiskt, Logan. Ja då! Gunnarsson som är nära att stjäla bollen av Shepard. Och så skott. Ja, det gick inte riktigt. Och titta på den där! Det är snyggt gjort! Kvar. Här kommer Shepard. Han tar trean själva, Shepard. Friberg sätter den där trean!
11 poäng på Friberg.